i alla fall. Nej. Jag kan hålla med om att det går ju bra när du väl har fått tag på det, men det gick inte bra när du skulle ta det. Nej, då blir det bara... Det blir bara fel grabbhalva. Ja. Men det här har ju kommit en bit på vägen. Ja, här känner jag att här liksom, det här känns ganska bra. Och här tycker jag vi har ganska hyfsad fart ut och hyfsad fart in. Ja, inte perfekt, men hyfsad. Nej, men det är värt ett träningsfart och det är värt att jobba vidare. Och hans tanke är liksom matte istället för dra. Kan vi se med rapporten om du gör någon övning som du tror att han klarar där? Det här är en som vi inte har haft innan och det är många hundar som har haft den. Så det här är jag bara tänkt göra en vanlig griten. Ja. Är du med? Jag skulle redan från början vilja lägga hunden i mycket, mycket högre aktivitetsnivå. Kan du det på något sätt? Just nu? Tveksamt. Jag kan försöka leka upp honom och se... Nej, du behöver inte leka om du leker med godisarna. Han får jaga godisar, kasta prick med godisarna, hetsa honom lite så att han är mycket mer taggad på belöningen. Han ska vara lite tossig nästan i belöningen. Och leka är nog inte rätt nu, om du inte har en boll förstås. Antar en boll eller godis. Jag tror att det ska vara godisbiten nu, för bollen kommer att börja bli svårare och svårare och att få in. Och få tillbaka sen, ja. Yes. Är du med? Är du med? Han ska röra mig. Ja, du fick det! Vad snabb du var! Ja. Jag måste kämpa hårdare! Håll den, ta den då! Kom igen! Ta den då! Wow, du hann! Ja! Wow. Ska vi ta en snabb du är? Vad snabb du var! Super! Bra! Nu ska vi prova igen! Nu så! Ja, det är rätt tanke. Det är rätt tanke. Bra. För jag vill att de ska tänka på belöningen. Hänger du med? Den bra. Ja, vad gott det var. Och när du ger, tryck inte in den. Utan fram med den och så. Wow, du fick den. Bra. Snyggt. Varför blir du jätteglad när han är snabb? Och... Det är bra. Och där, ta den. Ja, bra. Bra. Så supersnabb. Wow, vilket kvitt det var. Wow. Ska vi ta den igen? Jättebra kille, fint. Flaska, den är jättefin. Ja, det var en bra tanke. Det var en trevlig tanke. Och så någon till bara, sen ska vi pausa honom lite. Det är en bra rätt där. Och paus. Och så bara för skojs skull, kan vi testa en grej? Kan du koppla honom? Men absolut så är det jätteviktigt att du drar honom på belöningarna och drar upp honom så att han blir lite tossigare. Du behöver inte använda sak då om du tror att det funkar, utan snarare att vi använder godis i så fall då. Om du tror att han sticker med bollarna och inte tror att leken ska funka. Sen skulle jag vilja testa att vi är med och jublar. Ska vi prova att vara med och jubla lite mer? Och då ska vi jubla när han tar rapporten och när han tar godisarna snabbt. Men inte det här, inte för att gå igång, utan vi ska inte jubla för att han ska göra rätt, utan han ska få jubel när han gör det. Så det är ju förgripandet, inte för avlämnandet. Nej, förgripandet och tagandet där. Ska jag fortfarande ha den i handen eller ska vi knyta dem från marken? Det spelar ingen roll. Men, kan du hålla honom ett tag? En liten stund. Och så tar vi en rapport. Och så... Pysslar vi lite med den här så själva, bara för att skoj skulle se om det går någonting. Kolla, tycker hon är så fin. Jag har inte speciellt mycket om honom. Du har den. Och så tar du och så springer du till henne och så berömmer du som fan. Aj, ja! Titta! Wow! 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 Får vi se om han är med där. Ja! Du har inte med riktigt. Vilken duktig rull! Vilken bra tanke det var. Wow!
en supergrej. Lisa. Vilken supergrej! Vill du prova? Vill du prova? Vi skulle få ta det bara. Eller vi kan släppa lite mitt i kaoset bara. Så kan du släppa vägen. När ni håller på att jubla. Ja. Wow, kolla här! Oh, wow! Jenny, är du med? Är du med? Är du med? Vi ska bara göra någon pinne, så ska han få en omtagning. Ja! Super! Bra! Var noga med Åsa att han släpper på din belöningssignal, så han inte släpper på eget bevåg. Och det är nästa grej. Ja. Och så fort jag började tjata i det, då tappade han fart. Okej. Okay. Yes. Men jag tror att du ska göra det också, för annars jobbar vi så mycket in att han tar den här. Du kanske ska korta bara att den ska komma in. Ja! Wow! Och samma sak här igen. Inte så stillsamma belöningar. Gör så där. Men ge mig handen. Och så springer du så mycket roll tillbaka. Stäng. Stanna inte igen. Jag ska ta den. Wow! Så blir du superglad när han hinner före. Vi ska nog... Vi kan göra en till, men absolut inte mer, för vi har redan kört lite för många, tror jag. Ja, en kille! Wow, bra! Super! Och tappade den. Jag tar en till! Ja, det är bra! Ja, det är bra! Där, ja, fint! Rätt så! Kan det här vara någonting vi skulle kunna jobba med mer imorgon? Ja. Att vi hetsar honom ganska mycket och är glada och busiga och är med. Och... Nu körde vi lite för många upprepningar. Egentligen, om det här skulle vara optimalt, skulle vi kanske köra 2-3. Sen tagit undan honom. 2-3, tagit undan honom. Ta 2-3. För nu gjorde vi så att han blev lite mätt. Det skulle vi egentligen inte ha gjort. Men det, man vill prova lite mer när man har kurs. Och där hade han fortfarande tanken tillbaka till mig trots att det blev ganska mycket värd. Det är faktiskt första gången. Ja. Ditt arbete kanske har ju liksom, det har gett resultat sådär, helt klart. Men jag tror att du ska blanda, ibland i alla fall. När du tänker fart, då kan du väl löna i farten. Men att du gör lite sådana här på lite kortare håll, den ska komma in också. Absolut. För annars så får du liksom för stort glapp där, tror jag. Faktiskt. Där har vi börjat med tennisbollarna eftersom de som går bäst, de och den. Att jag tar emot honom ett omvänt lockande. Och så får han helt enkelt plocka upp den igen. Ifall att han släpper den innan. Det har varit. Och skulle man kunna, när vi pausar honom, knyta honom någonstans istället. Så att han inte pausar sig själv i buren. Skulle ju kunna göra. För det är som, när han blir lite belastad så tycker han att det är enklast. Och det där är rätt i alla fall. Det där är jag bra på, det där är jag rätt. Det där är rätt liksom. Jag skulle det vara fantastiskt att jag gav inte den möjligheten att stå utan då. Och använd den när du känner liksom... Oh, shit! Ja, hon var jättesöt. Och du fick inte komma fram och hälsa lite, det är så jobbigt. Så är det! Ska vi gå bort till morgon som var lite upprörd? Kom! Jag tyckte att det var jobbigt.